Robban heter jag. Din hund kallas? Akela. Akela. Hej. Hej. Vad var det där för någonting? Vad var det där för någonting? Ja, det är roligt här. Ja, det är roligt. Jag ska ta låna henne och gå en korta promenad. Hon väntar kvar så kommer jag strax tillbaka. Akela. Kom. Ja, oj. Kast in i kopplet. Kom. Kom. Jaha. Duktig du. Ja, kom. Det här. Duktig du är. Oh, duktig du är. Här är kopplet ögla, håll nu i den. Nu ska jag ta klämma kärnheten på henne. Hej på dig. Har du tid med mig? Har du tid med mig? Va? Har du tid med mig? Det är bråttom här, det är bråttom. Ja. Titta, titta, jag känner bara sista tassen. Vad duktig du är. Åh, vad duktig du är. Så! Hej Bobbe, tjena Bobbe. Hej. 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 Om du tar din hund. Ja, nej, du ska hålla i henne hela tiden. Och så kastar vi bistocken utan hund först. Släpp. Tyst och stilla nu. Och så tar tag i den där och så håll lite kort dragkamp. Då kommer jag ta över där. När jag tar över bitstocken så backar du upp mot publiken lite snabbt. Locka på henne. Hahaha.